Shiny Crested, 2 stycken. Och Boston Terrier är den sista. Det är alltså 9 stycken, om jag räknar rätt, 9 stycken. 4 ska placeras. Då har vi en collie långhårig, vi har en Shepherd Sheepdog, vi har en Grand Danois, en tysk jaktterrier, en Leonberger, en Dandelion terrier, en Basset Griffon Vendén, finsk lapphund, Cocker Spaniel, Cavalier King Charles, en Welsh Corgi Cardigan, en Shih Tzu och en Chihuahua långhårig. Där har vi hela startfältet. Det ska bli 4 stycken till slut som ska placeras. Så är det bestämt. Chihuahua långhårig lämnar också, om jag fattade rätt. Ja, det gjorde jag. Då tackar vi Leonbergen också. Då har vi 7 kvar, jag räknar rätt. Och på det långhåriga så har vi bara 600 kvar, så vi ska titta på ett litet varv till. Från Vendén, vi har en Welsh Corgi Cardigan. Och vi har en Shih Tzu. Där har vi med som är kvar. Här får de